Vem ska betala för politikernas resor? Ja, den frågan har ju stötts och blötts sedan det visat sig att Moderaternas nya partisekreterare Sofia Arkelsten under sin tid som miljöpolitisk talesperson lät sig bjudas på en resa till Frankrike av oljebolaget Shell. I en riksdagsdebatt efter resan framhöll Arkelsten Shell som ett gott exempel i miljöfrågor. Och kritiken mot Arkelsten har varit hård bland andra från dig, Claes Sandgren, ordförande för Institutet mot mutor. Välkommen till Agenda. Tack så mycket. Vad är det du är så kritisk mot? Ja, alltså jag menar i grunden är det mycket bra att det sker ett erfarenhetsutbyte mellan politiker och näringslivet. Politiker kan lära av näringslivet, näringslivet kan lära av politiker. Men det måste ju ske i former så att inte trovärdigheten för politiker skadas. Allmänhetens förtroende menar du? Allmänhetens förtroende. Alltså jag menar om en politiker tar emot förmåner, i det här fallet av ett oljeföretag och en intresseorganisation för kärnkraft, så skadas förtroendet för den här politikern. Särskilt som då det här företaget och den här organisationen ju är verksamma inom hennes ansvarsområde. Mm. Sofia Arkelsten har inte velat komma hit till Agenda kväll, men så här sa hon för några dagar sedan. Nej, jag ångrar ingenting, men jag uppfattar att allting jag har gjort inom ramen för mitt uppdrag som riksdagsledamot. Däremot så gör det mig besviken om det kan uppfattas, och bekymrad gör mig om det kan uppfattas som att jag har påverkats på ett otillbörligt sätt. Mm. Vad säger du om hennes svar? Ja, det är ju hennes handlande som har ställt till det för henne. Hur då? Det är ju hennes handlande som gör att folk kan befara att hon kan komma att ta ovidkommande hänsyn. Mm. Det vill säga, det tråkiga här är ju att hon kan skapa misstankar om att hon tar ovidkommande hänsyn. Till exempel medvetet eller omedvetet gynnar den här branschen eller den här. Så det är det viktiga, inte om hon har fått band till en intresseorganisation. Det tycker jag. Just det. Det är misstanken. Just, ja, därför att då skadas allmänhetens förtroende för politiken, för de offentliga institutionerna. Man blir mindre benägen att följa lagar och beslut. Man kanske känner att man kan fuska, man kanske inte vill vara med och delta i val och så vidare. Okej. Om du jämför svenska politiker med andra länders politiker, vad ser du då när det gäller just de här frågorna? Ja, vi har ju ovanligt lite regler i Sverige på gott och ont vad det gäller politiken. Alltså, de här bjudresorna vi pratar om nu är ju egentligen inte reglerade. Vi har ju den här frågan om de politiska partiernas finansiering. Där ju Sverige har fått kritik av Europarådet för att vi inte har en officiell reglering av finansiering. Och ett tredje mindre uppmärksammat exempel är väl toppolitikers och även för den delen topptjänstemäns övergång till näringslivet. Som du kanske vet så kan en toppolitiker från en dag till en annan gå till exempel från en ministerpost och ta tjänst i näringslivet. Björn Rosengren är ett känt exempel. Han hade ansvar för Telia. Han reglerade telekommarknaden och så tog han jobb hos Tele2. Men hur kommer det sig att vi tillåter då att det inte finns regler, att det här, sånt här får hända? Ja, det är en tradition. Det är också en viss aningslöshet. Vi utgår ifrån att vi är världsmästare att sitta på två stolar. Man kan hålla isär. Vi tror att vi tror att vi kan hålla isär det, och tyvärr så är vi kanske inte fullt så duktiga som vi har velat tro. Mm. Tack så mycket för att du kom till Agenda. Och nu så går jag vidare till två andra gäster. Maria Abrahamsson som är moderat riksdagsledamot, tidigare ledarskribent. Och Göran Eriksson, journalist på obundet Moderata Svenska Dagbladet. Göran Eriksson, får jag börja med dig. Hur påverkar den här Arkelsten-historien bilden av Moderaterna? Jag tror att det är väl lite grann bilden av det som kallas de nya Moderaterna. Om man tittar på det projekt som Fredrik Reinfeldt har drivit sedan han blev partiledare, så handlar det väldigt mycket om att förnya bilden av Moderaterna. En del av detta förnyelseprojekt har varit att man har bytt hållning gentemot näringslivet. Tidigare var Moderaterna i stort sett, det är lite elakt uttryck, men man var en sorts politiskt utskott till Svenskt Näringsliv. Det fanns inget krav som SAF ställde. Man var väldigt nära näringslivet. Ja, det fanns inget krav som SAF ställde som inte Moderaterna hade på sina riksdagsmotioner. Mm. Det där har förändrats under senare år, eller under Fredrik Reinfeldts styre. Och betraktar man i högre grad näringslivet som ett särintresse. Man kan höra på Anders Borgs angrepp på bankerna. Man kunde höra på Sofia Arkelstens företrädare Per Schlingmann hur han angrepp girighet inom näringslivet. Alltså det finns ett annat förhållningssätt. Och det är klart att i det ljuset så är det Sofia Arkelsten gör är att hon... Det är svårt att säga att hon betraktar näringslivet som ett särintresse som man måste hålla ett visst avstånd till. Så vad blir bilden när man ser henne? Hur menar du? Vad var det för bild det gav? Det ger en annan bild. Det är en bild av att näringslivet... Det finns inget problem med att gå väldigt nära näringslivet eller att till och med sitta i en börsbolagsstyrelse.
Det finns inget problem. Det var en bild man ville ha bort nu med nya Moderaterna. Det är en bild som man inte är så bekväm med. Maria Abrahamsson, vad säger du om det här? Skadar Moderaterna? Jag först måste väl säga, Göran, som du vet så brukar jag ju inte dela din analys. Och jag kan väl säga att det gör jag inte idag heller. Nej, varför inte? Men med detta sagt då så... Så det är klart att man kan ha synpunkter på Sofia Arkelstens agerande och det här med styrelseuppdrag, absolut. Men jag tycker ändå det är viktigt att komma ihåg att det Sofia Arkelsten har gjort det är att hon har helt i linje med riksdagens brist på regler, det oreglerade området som vi hörde här, använt sig av möjligheten att åka på betalda studieresor. Det är ingenting som hon har gjort helt ensam i riksdagen. Jag kan tänka mig att det går omkring ganska många riksdagsledamöter nu och statsråd också för den delen som har lite ångest. Vad ska man leta fram här? Och i den bästa av världar så leder detta till att vi nu får en diskussion om riksdagen ska ha kanske någon form av riktlinjer. Du, så ny riksdagsledamot, du skulle vilja ha det alltså, att det fanns regler? Ja, alltså för egen del, eftersom jag har jobbat med sådana som Göran Eriksson i 10 års tid så vet jag att jag skulle aldrig åka på någon sån resa för egen del. Eftersom jag vet hur ni jobbar som sagt var. Men jag tror för riksdagens egen skull och för partiernas egen skull så tror jag att det är väldigt bra om man så snart som möjligt kan komma och sätta sig samman och hitta just mejsla fram de här riktlinjerna som kan tillämpas vid sidan om mutlagstiftningen. Ja. Men när du hör här vad Göran Eriksson säger om bilden av Nya Moderaterna, att det stör den bilden, hur kommer det sig att du inte delar hans oro? Jag vet inte om det är sant. För det första... Jag vet inte om Maria kanske inte är en ledande nymoderat heller. Nej, jag är ju gammal moderat som ni vet. Men alltså, är det så att den bilden, tycker du, den stör inte? Vi är väl ganska många som idag sympatiserar med Moderaterna som har anammat mycket av det nya men som fortfarande svärmar lite för det gamla. Men herregud, det är ett stort parti nu. Man kan alltså en ganska tydlig illustration av det jag säger att man kan lyssna på vad Carl Bildt säger som moderatledare tidigare. Man kan lyssna på vad Fredrik Reinfeldt säger. Carl Bildt säger att det här är löjligt. Fredrik Reinfeldt säger att det är hela Arkelsten-historien. Och Fredrik Reinfeldt säger att det är en gränsdragningsproblematik som vi måste återkomma till. Så där möts de nya och gamla moderaterna. Observera att jag säger både och alltså. Så att jag menar... Det är väldigt skickligt kanske. Men vad menar du? Vad är det för moderata väljare som blir skrämda eller störs av den här bilden som du menar nu har kommit fram i med Arkelsten? Jag tror inte att Fredrik Reinfeldt, det har du säkert med om heller, men Fredrik Reinfeldt first priority är inte övertygande moderata väljare, det är nya väljare. Allting handlar om expansion det handlar, och de väljarna finns i mitten. Det handlar så att säga om att öppna, sänka tröskeln, släppa in nya väljare. Vad tänker de nu då, menar du, när de, i den här historien? Jag vet inte, det kan jag inte veta eftersom jag inte känner. Men jag tror att idén är så att säga att förändra bilden av Moderaterna som det gamla näringslivsvänliga partiet. Eller inkom näringslivsvänliga. Göran, får jag bara säga en sak? Alltså. Jag blir lite oroad när jag lyssnar på det och när jag läste din artikel. För att jag får lite en känsla av att du vill ha det till att politiker är oberoende och helt ojäviga i alla situationer. Herregud, är det någonting de nya moderaterna har gjort? Ser du att ha rest land och rike runt för att lyssna och ta intryck, låta sig påverkas? Och är det någonting som Sofia Arkelsten säger att hon har gjort? Det är att hon inom ramen för sitt uppdrag har rest och låtit sig påverkas, kanske. Eventuellt insett att det här ska jag inte gilla, va? Det är ju så man måste göra när man ska bilda sin uppfattning. Höra både det goda och det onda. Mm. Men det stora projektet med att åka runt och lyssna, det är att åka runt och lyssna på anställda inom offentlig sektor. Ja, det kanske är något annorlunda än att åka med oljebolaget själv. Till. Ja, men, alltså, men kan man inte åka runt och betala själv? Alltså, att riksdagen betalar? Riksdagen har ju, varje ledamot har ju rätt hyfsat mycket pengar tycker jag för att göra såna här studieresor. Men jag får lite här en känsla också av när Göran pratar att bara för att det handlar om själv. Så är vi, det är ett dumt företag, elakt företag. Då är vi väldigt... Ska vi höra svaret? Jag har inga synpunkter på själv. För det finns ju andra företag som jag tror, eller organisationer som har klart sig väldigt lindrigt. Absolut. Nej, men det handlar återigen. Finns det någon anledning att hålla ett visst avstånd gentemot ekonomiska intressen? Eller gör det inte? Ja. Ytterst är det ju en fråga som... Så hittills har man resonerat så här. Ytterst är det en fråga för väljarna att ta ställning till på valdagen. Har jag fortsatt förtroende för den här politiken? Absolut. Mm. Och det är möjligt att vi har nu en situation där väljarna behöver ha vägledning tack vare riktlinjer eller annat.